ska man säga? Det är ju blandade intryck, va? Så här är ju hemmapölen är väl okej, men jag vet inte fan om jag skulle åka till Biscaya i hårt väder med den här besättningen. Ja, han vet inte vad han pratar om. Oj, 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 oj. Ditt ansvar. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young, or let us live forever. We don't have the power, but we never say no.